Agendan för dagen. Lite kort om Rillian One. Hantering av fakturor manuellt elektroniskt. Så fungerar det. Vi går in och tittar i systemet. Och sen vad som blir nästa steg. Rillian One, det är det som tidigare hette Sensoft och vi har jobbat med Visma i många år. Det är en sömlös integration som är enkel att sätta upp. Vi är en molnbaserad lösning som gör att man då kan nå till Rillian ifrån både dator, mobil och surfplatta. Och det finns också en specifik mobilvy så att det är lätt för attestanterna att kunna attestera via telefonen. Integration finns som sagt mot flera utav Vismas olika produkter. Och det som jag visar här idag, det gäller ju då framförallt för Visma SPCS och Visma e-ekonomi. Våran bas, den är i Stockholm, Sverige. Och här sitter också våran support som man både kan ringa och mejla till om det är så att man har frågor. Sen finns vi också i stora delar av Europa och Nordamerika. Om vi kommer till hantering av fakturor då. Är det helt manuellt? Ja, men då sitter man ju och sprättar kuvert. Man får arkivera sina fakturor. Man stansar fakturainformationen. Och sen så får man då jaga efter sina kollegor som ska attestera. Antingen att man springer runt med pappersfakturan. Alternativt att man skickar mejl. Där är det då dock svårt att veta vad det beror på om det är något som har blivit försenat och var någonstans fakturan faktiskt ligger om man har flera som ska attestera. Och det här skapar ju då förseningar, påminnelseavgifter till exempel. Och det kan också vara så att papper som sitter i pärmar är svåra att hitta eller att papper kan komma på villovägar. Och det är ju det vi löser med att ha elektronisk fakturahantering. Att ha allting samlat och sökbart, lätt att kunna se var fakturan är i flödet. Och självklart spara tid på kontering och attestflöden. Och med Rillian så går det då att anpassa till olika branscher. Är man en redovisningsbyrå så kan man ta sig an kunder som har många olika ekonomisystem. Man skulle kunna ha Visma Net, Visma Admin eller Visma e-ekonomi till exempel. Och det ser likadant ut och alla jobbar inne i Rillian. Det här är ju då för att man ska få ordning och reda, hålla koll på fakturorna. Att automatiskt kunna få en kontering direkt när fakturan kommer in i systemet. Det är lätt att kommunicera på fakturavyn där man kan skriva kommentarer. Men det går också smidigt att skicka mejl direkt ifrån systemet. Det är också för att ni lätt ska kunna söka upp era fakturor och skapa rapporter. Och ni har som sagt en miljö även om ni har olika ekonomisystem. Och det går också smidigt att bläddra mellan sina bolag. Man behöver inte logga ut och logga in. Och systemet finns också på flera olika språk. Det vanligaste idag det är ju att fakturan kommer in via PDF. Antingen till en dedikerad fakturamail eller till någon allmän ekonomimail. Ni får adresser utav oss, en för varje bolag. Och har ni redan adresser uppsatta för de olika bolagen, ja men då kan vi rikta om dem in i systemet. Och annars så kan ni då välja om ni vill sätta upp adresser eller lämna ut våra till era leverantörer. Vi går ju mer och mer mot e-faktura. Och där kan vi hjälpa er att se vilka av era leverantörer som kan skicka e-faktura istället.
Och önskar ni det, då kontaktar vi dem och ber dem att skicka e-faktura. Vilket är en textfil egentligen som går rakt in i systemet. När det kommer till det som kommer med post, med papper, där vill vi ju väldigt gärna komma bort från det så mycket som möjligt. Men där kan man välja om man vill fortsätta öppna den posten själv och scanna in den. Eller om man vill att det går via en scanningscentral som tittar på alla fakturor och öppnar all post åt er. Och det är alltså det här som vi kallar antingen snabb eller avancerad tolkning. Fakturorna, de ser likadana ut när de kommer in i Rillion. Och det spelar då ingen roll som sagt om de har kommit med e-faktura eller att ni har skannat in ett papper eller att man har skickat vidare en PDF. När de är attesterade och klara, då kommer de att synkas över automatiskt till ert Visma. Och då tänker jag att jag ska gå in och visa er hur det ser ut inne i systemet. Och så här ser det ut. Här har ni då på lite olika språk. Jag som Åsa, jag är en administratör. Jag har alltså mycket mer befogenheter och det är också jag som kan ändra på mallar och bygga ut, lägga till. Då ska vi se, ska jag logga in här. Och det här går som sagt smidigt att göra även i mobiltelefonen då. Här ser vi då min vy. För attestanter är den mycket mer begränsad. Det är för att det ska vara lätt att göra rätt och svårt att göra fel. Men jag har som sagt lite mer möjligheter här. I den gröna mappen, ja men där hamnar de fakturorna som är färdigattesterade och redo för definitiv registrering inne i Visma. Den här synkningen sker flera gånger per dag och så fort det har skett, då går de över då automatiskt in till Visma. Så ni behöver inte göra någonting här. Skulle det vara så att man snabbt vill få över en faktura till Visma. Eller man snabbt vill få in någonting som man har uppdaterat i registret. Till exempel en ny leverantör. Då är huvuddatan Visma. Så här kan jag då manuellt exportera över en faktura. På samma sätt som jag kan importera mina register om det behövs. Uppe på huset här. Där har ni era olika bolag som ni sätter upp. Så här ser jag då hur många fakturor jag har att hantera i varje bolag. Och jag ser också då om det har kommit in ett meddelande. Det här är smidigt om man har flera olika bolag eller om man är en redovisningsbyrå med flera olika kunder under sig. Och skulle man hellre vilja, då kan man också ha en multivy att arbeta med istället. Vilket då betyder att alla bolagens fakturor kommer att hamna i den blå mappen här för kontroll. Men att gå över och lägga sig på rätt bolag eller rätt kund. I den blå mappen, där ser jag då att jag har 6 stycken fakturer att hantera. Går jag in på den här så kan jag då klicka på pennan eller bocka för alla. Eller så kan jag välja de som jag vill titta på. Väljer vi där till exempel och så klickar jag på okej. Då kommer jag att få upp min faktura här. Hoppas vi. Sådär ja. Så jag har fakturabilden på min högra sida. Är det flera sidor? Ja men då scrollar jag upp och ner här. Jag har fakturahuvudet här. Som administratör så kan jag ställa mig i alla celler. Vi brukar ha den låst för de som är attestanter. Ställer jag mig i någon cell där det finns ett datum och klickar på mellanslag,
då får jag upp en kalender. Står jag någonstans i en cell där det finns ett belopp och klickar mellanslag, då får jag upp en miniräknare. Under mer info, där har ni som sagt mer information om valuta, OCR, bankgiro och så vidare. Här uppe kommer jag att se hur jag har konterat på just den här leverantören de senaste 3 gångerna. Och har jag inte satt upp en mall för den här så kan jag då applicera ner den här raden. Och är det så att jag har konterat flera gånger på det här sättet, då kommer systemet att fråga om jag inte vill sätta den som en automall. Jag kan självklart alltid välja att kontera upp manuellt fortfarande. Så jag kan börja skriva med siffror eller med bokstäver. Och klickar jag på mellanslag, ja men då får jag upp hela min kontoplan. Och detsamma gäller ju då för de andra dimensionerna som jag konterar på. Och här kan man ju då välja om det är så att en attestant kanske får välja mellan 4 kostnadsställen eller resultatenheter. Medan det finns 100 utav dem. Är jag nöjd med det här? Jag kan välja kontor Nord här kanske. Och sen väljer jag en attestant. Och nu väljer jag bara mig själv här. Och sen klickar jag på OK. Och då är jag klar med den och jag får upp nästa. Här ser vi då att det går utmärkt att ha flera personer parallellt. Och det går ju att klicka i flera rader här och kontera upp dem om jag skulle vilja det. Är det så att jag vill kommunicera med mina kollegor på ett smidigt sätt så använder jag själv ofta anteckningar. Så här kan jag då skriva. Det blir tydligt för alla som kan se den här fakturan. Skriver jag kontrollera projekt här för jag vill att Lisa som är första attestant här, hon ska välja ett projekt. Jag som sitter på ekonomi är inte säker på vilket som är rätt. Här ser ni också hur det har konterats upp på den här tidigare. Och man kan välja att applicera ner den raden om man skulle vilja det. Jag kan också skriva interna meddelanden. Då går det bara till Lisa direkt. Och jag kan också använda mig utav mailfunktionen. Så svaret kommer då tillbaka till min mail. Och där kan jag skicka till Lisa då om det är någonting som jag vill att hon snabbt ska titta på. Fakturan ligger alltid bifogad här så ni behöver inte ladda ner den och bifoga i ett mail. Utan den skickas direkt härifrån bifogad. Detsamma gäller ju då om det är så att man vill skicka någonting till en leverantör, att den är felaktig fakturan. Ja men då klistrar jag bara in rätt mailadress här och skickar iväg den här fakturan. Bra, är jag nöjd med det här? Då klickar jag i OK. Och den swishar iväg till Lisa. När jag nu ser här på min översikt, ja men då ser jag tydligt att det är 2 stycken som ligger i den grå mappen här. De är skickade för attest. Går jag in, ja men då ser jag var någonstans de ligger här då. Och hovrar jag över dem så ser jag då vem det ligger hos också. Självklart kan jag som administratör ändra om det är någonting som skulle behövas. Ni har alltid mappar där ni sätter upp antal dagar i förväg. Och här har vi då nära förfallodatum. Det är då alla fakturer som finns någonstans inne i systemet som börjar närma sig det förfallodatum som ni har satt upp själva. Och ni har också ett gäng flaggor, 6 stycken, som ni kan välja att döpa till vad ni känner att ni har behov av att använda. Och där blir det då bara kopior som hamnar i en mapp. Jag har till exempel valt bokslut. Och där bestämmer ni också om attestanterna får bocka i de här flaggorna. Eller om de är låsta för dem. Och sen då kan jag gå in i den här mappen.
Och där har jag då alla mina fakturor som jag har lagt för att jag vill spara dem inför bokslut. Så här kan jag lätt klumpa ihop dem alla till en PDF. Och jag kan också exportera dem som Excel om jag hellre skulle vilja det. Om vi nu går ut härifrån mig som administratör och istället går in till Lisa då. Hon som ska välja projekt. Då ska vi se. Det ser likadant ut för henne och hon väljer ju det språk som hon vill ha på. Och då ser vi att hennes vy är mycket mer begränsad. Hon ser ju då om hon har fått några interna meddelanden. Hon kan söka på sina egna fakturor. Det går att utöka det, men det är defaultläget. Och hon kan också sätta en vikarie om hon skulle vara sjuk eller bortrest. Då kommer hon fortsatt kunna se sina fakturor, men det är inte hon som har ansvaret för att attestera dem. Hon har en faktura här som hon ska attestera. Och då går vi in och tittar på den och det ser likadant ut här. Hon ser fakturabilden, hon ser anteckningar, hon kan lägga egna anteckningar. Det kan alla göra. Och använda funktionen med mail eller interna meddelanden. Jag har låst huvudet här för henne. Och här nere där bestämmer man då hur mycket eller hur lite attestanterna får göra. Och det kan vara olika grupper som får göra olika mycket. Man kan välja att ha konto låst men att ha de andra öppna till exempel. Har ni hela kontoraden låst, ja men då kan hon bara neka attest och då går den tillbaka till personen innan. I mitt fall här då har jag valt att Lisa får lägga ett projekt och då kommer hon välja nummer ett här. Och när hon är klar med det då klickar hon i okej och då är hon klar. I mitt fall så har jag en projektledare. Det är Kalle. Han är projektledare för projekt 1-10. Och då ligger han alltså som efterkontrollant om det är någon som då har lagt ett av de här projekten. Och då ser han också då tydligt kommentarerna. Hovrar han är över, ja men då ser han att Lisa har gjort det här. Varit hos henne innan. Och alla kan alltid titta i fakturaloggen exakt vad det är som har hänt då. Och då klickar han i jag har kontrollerat raderna om han är nöjd. Sådär. Och jag har det även uppsatt då på beloppsgräns. Så kommer en faktura som är på mer än 10 000, då ska det även gå vidare till min vd Gunilla. Och även hennes vy ser ut på det här sättet. Och henne skulle jag ju kunna låta ge då fakturasök på precis alla fakturor. Även hon ser då hur det har gått till. Är hon nöjd, då klickar hon i jag har kontrollerat raderna. Och då är hon klar. Så går vi tillbaka till mig som är administratör här då. Då ser det ut på det här sättet. Jag har då valt att jag ska få tillbaka fakturor där någon har lagt en anteckning eller där någon har ändrat konteringen. Så här behöver man ju absolut inte ha det uppsatt utan det kan ju lägga sig i den här gröna mappen att det är klart. Och speciellt om man inte får ändra på någonting så kan man ju låta det gå igenom om någon lägger anteckningar. Och det blir samma sak för mig här. Jag ska kolla på fakturan en extra gång. Har någon ändrat någonting, då blir den cellen blå. Och även jag klickar i att jag har kontrollerat raderna. Och då lägger den sig i den gröna mappen och det synkas automatiskt över till Visma. Så ni behöver inte göra någonting där alls. Dubbletter, det är precis vad det låter som. Det är alltså när det har kommit in med samma fakturanummer. Okänd leverantör, ja men där fastnar det om systemet inte har kunnat matcha fakturan. Och där är det ju då oftast att det är en ny leverantör som inte är upplagd i Visma än. Och då får man lägga upp den inne i Visma. Det är huvuddatan.
Och då kommer då systemet att kunna matcha den här. Och den går över och lägger sig i den blå mappen. Faktura sök. Här kan man snabbsöka uppe på en leverantör eller på fakturanummer eller så. Men annars så har ni fakturasöken här som är en otroligt smidig funktion. Ni kan söka på allting. Fakturahuvud, konteringsinformation, era flaggor, även de ni har tagit bort. Ni kan givetvis söka på allting ni har tagit bort, om det är något blankett eller någon gammal faktura. Och ni kan söka på attestanter, självklart perioder och i ett eller flera utav bolagen. Det går också bra att fritextsöka här uppe. Så att man skulle kunna söka på iPhone under 2022 om man vill hitta vad man inhandlade då. Och då kommer systemet då att hitta alla som har det ordet på sig. Och ni får upp en lista här. Och där väljer ni då vilka som ni är intresserade av att titta på. Som vi gjorde när vi konterade upp dem från den blå mappen. Det går också bra att klumpa ihop dem som en PDF. Få ut det i Excel. Och ni kan också få ut konteringen på dem då. Och här ser man också status på de olika fakturorna. När ni har dragit ut en betalfil till exempel då ifrån Visma och fått tillbaka den informationen, då kommer det stå betald här istället för exporterad. Och om man inte använder det här som en rapport, ett rapportverktyg, så har ni även då förvalda rapporter här som ni kan gå in och kika på. Och där är det förfall och dag på användare, alltså att man håller lite koll på sina attestanter till exempel. Och sen så har vi också då transaktioner per de dimensioner som ni använder. Så här skulle vi kunna titta då på transaktioner per resultatenhet. Och här väljer jag då, vill jag ha det på en leverantör eller är det vissa specifika jag vill titta på? Och ihop med ett datum då till exempel. Och då får jag upp det på det här sättet. Så då kommer de ligga här per kontor som jag har då i min demomiljö. Och ni kan alltid gå till den fakturan. Och sen väljer ni då att exportera ut det till Excel och jobbar vidare med det därifrån. Och gör diagram till exempel. Så. Ni kan som sagt sätta upp det på olika grupper och ni bestämmer ju hur mycket eller hur lite attestanterna får göra. Och ni kan också ställa in det som jag har i mitt system då, att Kalle han är ansvarig för projekt 1-10 och VD Gunilla, ja, men hon ska ha allting över 10 000. Och sen går det ju att förfina det här hur mycket som helst egentligen, hur man vill sätta upp systemet. Vad bra. Det var lite kort om hur det ser ut inne i Rillian One. Så jag tänkte att jag skulle gå tillbaka här till min PowerPoint. Så erbjudandet som vi har på Rillian One. Gamla Sensoft. Ni som har sett det systemet känner ju säkert igen det. Ni har fri support. Kan både ringa och mejla till oss. Supporten är öppet mellan 9 och 16 varje dag. Varje vardag. Ni har fritt antal användare. Ni kan alltså lägga upp hur många personer som helst. Det kostar ingenting extra. Det går snabbt och smidigt att sätta upp det ihop med Visma. Det kan vi lösa på en dag och sen så bokar vi då in ett tillfälle när vi då har ett utbildningstillfälle. Och då är det för de som är administratörer och då hjälps de åt då ihop med våra tjejer på utbildning. Att sätta upp systemet och ramar för det ut efter hur ni vill jobba då.
Det finns lite olika tillval. Man kan välja att lägga till dokument och avtal. Alltså varenda gång en faktura kommer in från till exempel Telenor, ja, men då har ni också ert avtal i en flik där. Finns följesedelsmatchning. Om man har Visma SPCS och lägger sina ordrar där så kan vi matcha dem. Maskininläsning och AI. Ja, och hur går det då till? Som jag sa i början här så kontaktar ni Visma om ni har några funderingar. Och gäller det en offertförfråga så är det också Visma som ni vänder er till. Och de skickar då in en blankett till oss om ni vill starta igång. Våra tekniker sätter upp ert Visma ihop med Rillian. Ni behöver ingen teknisk kunskap där, utan det här hjälper vi till med. Och sen så får ni ju då en adress per bolag, alternativt att vi riktar om de adresserna som ni redan har i dagsläget. Och sedan bokar vi in det här uppstartstillfället för de som är administratörer och sätter upp ramar och mallar ut efter hur ni vill jobba. Och sen så kan ni bara bygga på de här själva. Inne i systemet så finns det filmer och enkla hjälpmallar med bilder exakt hur man ska gå till väga om det är någonting som man har glömt bort hur man gör. Det är ni som administratörer som sen skickar ut en film eller visar de som är attestanter. Men som jag sa i början, det ska vara lätt att göra rätt och svårt att göra fel. Och har man det till exempel låst eller att någon får välja mellan fyra olika projekt, ja, då är det det de får göra. Och sen antingen då ett knapptryck för att godkänna eller ett knapptryck för att neka fakturan. Och är det så att man fastnar så går det ju jättebra såklart då att ringa eller mejla till vår support om frågor. Systemet är också väldigt smidigt om det är så att man växer. Vi pratade om att man kan lägga till bolag med andra ekonomisystem än det man själv har. Det går jättebra. Och det är bara att lägga upp fler bolag. Ni har som sagt fritt antal användare. Så då är det bara att ni ökar upp er licensnivå, alltså antal fakturor som kommer in per år.